Det här är sagan om fitness killen i det stora landet supersize. Det här är sagan om tjejen med stil som älskar mode och som klär sig nice. Hon ska bli första fru. Han vet att popkonstnär är allra största nu. Hon är snygg, hon är cool, han är genial. Du ska byta parti, det ska till ett val. Ja, min make behöver en ny stylist, för den stilen hon har är ju väldigt trist. Då tror jag nog att han behöver mig, för stil är min grej. Jag känner som du bör ha en man som matchar dig. Så vi gick för att koppa. Min nya stil är en populär. Är lite speciell, men tackar inte nej, för han tar ingen skit. Jag är popkonstnär. Hem på stan kom en dam och hon började klaga. Skumpmanifest ville ta mig av dagen. Radikalt, men inte Valerie.